och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så är det dags för gravidfotografering och jag är så himla peppad. Jag har följt väderleksrapporten hela dagen och det ser ut som det blir en jättefin solnedgång, så det ska bli så kul. Den blivande mamman heter Anna och det är hennes första barn och jag har en helt ny gravidklänning som vi ska använda idag, så jag tror det här kommer bli så himla fint.